Tjena allesammans och varmt välkomna ska ni vara till en helt video här på kanalen. Idag så ska vi gå igenom Årets lag Allsvenskan 2023. Och jag kan säga så här att det här har varit det lättaste året någonsin att ta ut Årets lag. Alla nya kommentarerna får jättegärna skriva eran idé på hur Årets lag ska se ut. Men är inte det exakt så här så vet inte jag riktigt vad ni tar på. Såklart man vill alltid sticka ut, såklart man vill alltid ta sina egna spelare. Men det här är facit och ingen kan säga något annat. Det finns inte en enda spelare här så någon kan säga inte förtjänar att vara här eller ska vara här överhuvudtaget. Så det här har varit otroligt enkelt. Det går inte att säga något annat. Det här är liksom årets lag och tyvärr. Det är skittråkigt att man inte kan, kan diskutera med varandra men Ja, vi har facit och jag kommer att berätta det idag. Men innan jag berättar det så gilla den här videon, kommentera något fint men framförallt prenumerera på kanalen så ser att ni uppskattar den här typ av content. Men vi börjar som vanligt bakifrån med målvaktspositioner och det blir såklart eh, Valdemarsson. 29 matcher spelade det här året. 22 insläppta, bäst i serien. Nu kanske ni tittar på tabellen och känner att 26 insläppta blev det ju för Elfsborg. Hur tänker du nu? Jo men som jag nämnde, han det 29 matcher. Han var avstängd i en match, det var hemma mot Kalmar. Då blev det 3-0. Den matchen han blev avstängd mot, det vill säga mot Värnamo. Då gick han ut och därefter släpper de in mål. Så fyra mål försvinner ju därmed från den här 26 insläppta som visas i tabellen. Vilket gör att han bara har bara sett in 22 mål, vilket är som sagt bäst i serien. Han har också hållit flest nollor i hela serien, det vill säga 13 styckna. Och han har bäst räddningsprocent i hela allsvenskan 2023 på 78. Nej, det finns liksom inget annat att slänga in där. Ni som kanske vill argumentera in Dalin, vad har ni för argument? Jo, att Dalin vann SM-guld, absolut. Att Dalin gjorde ett mindre än nolla, absolut. Att Dalin hade 7% mindre i breddningsprocent än vad Valdemarsson hade. Att Dalin generellt bara har varit sämre. Ni fattar att argumenten tog slut efter två stycken. Det är bara två argument man kan lägga. Allt annat, statistiken, spelmässigt, allting pekar på Valdemarsson. Och jag tycker helt att han har varit bäst i år. Sen så förväntar man sig mycket mer från Dalinen, än Valdemarsson. Och Valdemarsson har tagit till Allsvenskan med storm och tagit, med det sagt också, väldigt mycket bollar. Och har varit väldigt fin i luftrummet då. Ja men ni känner, ni känner till allt det där. Ni som säger att Valdemarsson inte ska vara målvakt, ni håller nog på Malmö bara. Sen kör vi högerback där vi har Johan Larsson. En spelare som som vanligt är väldigt bra och i mitt tycke Allsvenskans bästa ytterback. Kanske inte det här året men det kommer vi komma till alldeles strax. Han gjorde alltså 29 matcher, han blev utbytt två gånger utav dessa fem mål. 6 assist, 11 poäng för en ytterback. Nu vet jag att han tar hörner, slår mycket inlägg och sådär. Men någonstans, det är fortfarande väldigt imponerande. 11 poäng för en ytterback. Han släpper in minst mål med sitt Elfsborg och de kommer på en andra plats i ligan. En andra plats som många inte såg framför sig. Så Johan Larsson är också helt självklar. Det finns inte en enda högerback där som man skulle kunna slänga in istället. Det är klart man kan känna formation och kör de tre backar. Men det finns en annan ytterback som ska vara med på den här listan. Så det blir lite svårt att göra på det sättet. Man kan inte heller i mitt tycke slänga ner ytterbackar till mittbackar så Johan Larsson helt självklar i den här uh... Årets lag. Det finns inget annat då att säga till om. Första mittbacken kommer att vara Sebastian Holmén. Gjorde ju inte jättemycket poäng om man jämför med många andra mittbackar kanske som många kanske vill se in i den här. Men sett till var de hamnar på en andra. Alltså det är lite samma argument här jag lägger som med Johan Larsson, men enligt mig så har Sebastian Holmén varit allsvenskans bästa mittback sett till hela säsongen. Sen kanske poängmässigt har han inte levererat speciellt mycket, men han spelar i ett Elfsborg. Ni fattar. Tre spelare in, tre stycken Elfsborg gubbar, men det ändrar vi på när vi slänger in den andra mittbacken som är Derek Cornelius körde 25 matcher, en av dem blev han inbytt i. Tre mål, hans debutår och han vinner SM-guld och i slutet av dagen Malmös bästa mittback och Malmö släpper in ett mer mål än vad Älsborg gör. Derek, absolut han kör 25 matcher, en hoppar han in i så han är ju inte med lika mycket som Sebastian Holmér till exempel som är med i 29 matcher men någonstans han har varit Malmös bästa mittback och det laget som vinner guld och deras bästa mittback bör ju då vara med på den här listan. Sen som jag nämnde, bara ett mer insläppt mål än vad Älsborg har gjort. Men jag har inte räknat på vilka matcher Derek var borta i hur många mål han släppte in då jämfört med när han var på banan, många av har släppt in då. Men någonstans så kollar jag på helheten här, det man ser bara så och då är Derek ganska självklart. Sen som sagt jag menar ändå lite snabbt, det är hans debutår man visste ju såklart att han är en duktig spelare, köpte sig in för ett antal miljoner men någonstans har han kommit in och tagit ska med storm och många kanske vill få han också till att han är Allsvenskans bästa mittback den här säsongen. Jag håller roll med en lite högre men ja, som ni ser på det här Årets Lag håller han som andra bästa den här säsongen och det tycker jag lätt han ska vara. Vi fortsätter på Malmö då vi kör vänsterbacken som är Gabriel Busanello. En spelare som gör 26 matcher, en av dem blev han inbytt i. Han gör ett mål, sex assist. Samma som Cornelius, hans debutår. Samma som Cornelius, han vinner sm med sitt Malmö. Och enligt mig seriens bästa ytterback 2023. En spelare som tog, likt Cornelius då, Allsvenskan Madstorm storm. Har visat sina kvaliteter. Samma där, köptes in för många miljoner. Men någonstans, så att komma in till den nyliga liga, han som brasse. Det är imponerande att göra den säsongen han har gjort. Så för mig är det liksom inget snack om att de här fem spelarna som vi tagit ut. De är så självklara så det finns liksom inget att säga till om. Sen kanske ni tycker det är tråkigt att man har två lag bara på dessa fem spelare. Men de här fem spelarna, det defensiva lagda gubbar. Det är de två lagen som släpper in minst mål under säsongen. Jag tycker att Allsvenskan generellt har varit en ganska dålig serie det här året. Det är tre lag som har stuckit ut, två framförallt. Om man kollar tabellen då, Jag slutar på målskillnad liksom. Så man kan liksom inte slänga in en Danielsson. Absolut, han är intern bäst skyttekung i Djurgården. Absolut, han har varit en av Allsvenskans bästa mittbackar den här säsongen. Men man kan inte lägga dem, man kan inte heller lägga Dahl som kom in i mitten av säsongen. Jag tycker det är lite tråkigt att man kan göra på det sättet att en spelare som har kört 15-16 matcher kommer med i årets lag. En spelare som har kört 15-16 matcher kan vinna årets spelare på den här positionen. Jag tycker det är lite dåligt utav dem, jag säger inga namn, men de som väljer att göra det. De här gubbarna har kört liksom minst 25 matcher allihop och har varit fenomenala för sina lag. Vi rullar vidare till mittfältet då vi börjar med Nahir Besara. Den första spelaren som inte är med i de här topp 2 lagen 2023. 29 matcher, dock 10 av dessa blev han utbytt i. Men jag kan tänka mig att många av de här gångerna han blev utbytt i var det i slutet av matchen. Bland annat. Han gjorde 9 mål, 12 assist, 21 poäng totalt vilket är poängstarkast. Alltså han har bäst poäng sett till när man kombinerar mål och assist i Allsvenskan 2023. Och att inte ha med en sån spelare i årets lag, det är tjänstefel. Absolut, Bayern har haft ett väldigt jobbigt år. Men någonstans, kolla på Besara, kolla den nyttan han gör. Och i mitt tycke är han 2023 också. Den spelaren i hela Allsvenskan som betyder mest för sitt lag, vill säga den mest värdefulla spelaren för sitt lag och det är lite skillnad på värdefull spelare och årets bästa spelare. Årets bästa spelare är han absolut inte trots att han tar poäng bäst i allsvenskan. Men han är mest värdefull för sitt lag. Hade inte han kört i Bayern det här året, eller jag vill jättegärna spekulera i det, men för att ni får gärna kommentera vad ni tror Bayern hade hamnat utan Besara. Han är så otroligt nyttig för den klubben så det finns inte och därför kan inte jag se något, alltså någon anledning till att inte ha med honom. Sen som sagt det här är årets lag. Det här är spelare som har gjort bra grejer i Allsvenskan och det är individuellt sett också. Då går det inte att säga att den som har tagit mest poäng 2023 inte ska vara på en sån här lista. Så han är också helt självklar. Andra mittfältaren är Mikael Rygaard, den första spelaren i Häcken. En spelare som körde 29 matcher, två av dessa blev han inbytt i, han gjorde sju mål. 13 assist, de här 13 assisten gör också att han blir den mest assistläggande spelaren 2023 också med de här 13 styckna. Och sen är han kanske seriens bästa spelare i många stycken. Jag har väl ändrat lite uppfattning kring det här så för mig är han i alla fall topp 3, Han har gjort mest assist den här säsongen. Han är precis som Besara otroligt nyttig och värdefull för sitt lag. Och Häcken eh, hamnar på en alltså, 3D-plats Man gör ett bra år. Man är enligt mig kanske till och med seriens bästa lag. Trots att man hamnar det, typ sju poäng bakom Elfsborg och Malmö. Man kanske inte kan säga att de har varit bäst i år. Men som många har sagt utan Europa. Tror jag de hade varit på en bättre, mycket bättre sits. De är alltså så otroligt skickliga. Och de blir ännu ännu skickligare med Drygaard på banan. Och samma här som Besara. Det går inte att ha med en spelare som gör flest assist. Inte ha med han på en sån här lista. Det är fel bara. Och sen gör han också. Mål. Alltså det är en löjligt bra Den tredje och sista mittfältaren är ju självklart Sebastian Nanasi. Han gjorde 29 matcher i år. En av dessa blev han inbytt i 11 mål, 7 assist. Det som nästan jag tycker är mest imponerande, han har en lite såhär kaxig, lite, lite småful ibland. Men han tog noll gula kort så det tycker jag är väldigt imponerande för en sån typ av spelare. Men framför allt han är kanske till och med årets bästa spelare i Allsvenskan 2023. Om man ska kolla till hur värdefull han har varit, vad han har gjort för Malmö. Han vinner SM-guld. Det är ett typ av debutår. Han gjorde ju ett otroligt fint år i Kalmar med Rydström. Rydström och ja, men, Nanasi då kommer till Malmö. Och exploderar, totalt vinner guld som jag nämnde där. Och nej, det, alltså det går inte att inte ha med honom på den här listan. Det är bara jättekonstigt. Är en otroligt fin gubbe som eh, spelmässigt då. Som också är den yngsta spelaren på den här listan. Så han är ju otroligt ung och att göra det så bra som han har gjort det här året tycker jag är imponerande. Och det finns ingen annan som kan säga något annat om det. Sen kommer vi då till högerytten. Det här är väl den spelaren som jag kan tänka mig att många kommer reagera på. Många kommer vilja ha någon annan här. Men för mig så är det här en gubbe som har betytt otroligt mycket för sitt lag. Att göra det i det laget som han spelar för i stora delar av den här säsongen är otroligt, otroligt imponerande. Han är också den enda, eller ja, tillsammans med en till som vi kommer till. Den enda på den listan som har kört samtliga matcher eller i alla fall hoppat in i dem. För han gjorde 30 matcher, fyra av dessa var alltså inbytta. Och det är ju såklart Matthews i Sirius som jag slänger in på den här årets lag. 9 mål, 10 assist, 19 poäng i ett lag som under 22 omgångar, när vi summerade dem, låg på en plats. Sen absolut, många av de här poängen kanske kom i de sista åtta matcherna då, alltså då Sirius var väldigt, väldigt bra. Men det går inte att sticka under stolen med hur nyttig Matthews har varit för sitt Sirius, hur bra han har varit, sett han i ett topplag. Kanske han inte gör det lika bra, han kanske är en sån spelare som trivs bättre i lag som Varberg-Sirius där han har levererat tidigare. Men jag tycker att han är väldigt underskattad i de här typen av sammanhangen. Många kanske sätter Ta Ali. Men när jag kollade ta i statistik så var det lite skrämmande att han har gjort 30 matcher. Absolut, han har spelat samtliga. Men han har i dessa 30 kommit in, alltså blivit inbytt i 13 och utbytt i 15. Det måste vara mest i serien. Absolut, han körde 30 matcher. Han har gjort på dessa, alltså ändå inhopp på när han blivit utbytt. Han har ändå gjort, vad är det, eh, 13 poäng, 7 assist och 6 mål. Men för mig så Matthews, det är, eh, man, man måste ta med sådana här gubbar också som har gjort det bra i de mindre lagen. Man kan inte bara ta med de här som, som hamnar i på första, andra, tredje plats för att det är, eh, ja men det är så, alltså det är 19 poäng. Jag tror det är tredje bäst. Jag tror att det är bakom Rygaard och Besara. Är nog det poängstarkaste i hela allsvenskan 2023. Och att inte ha med som sån spelare som kör i det laget han kör i. Det är känns det fel enligt mig så han måste vara med på den här listan och jag tycker att han ska vara det helt enkelt. Matthews, grattis. Vänsterytter kanske många vill ha vecka men jag sätter dit Jeppe och Elsen spelare som tillsammans med Matthews är de enda som har kört 30 matcher. En utav dessa blev han inbytt i. Dock 26 stycken av dessa matcher blev han utbytt i. Så det är ju lite så här ja men det är Elsborg i ett nötskal att man byter ut sina yttrar i runt 60 minuten. Och de har ändå haft många fina gubbar under den här säsongen på just de positionerna. Så det är inte jättekonstigt kanske att man blivit utbytt så många gånger. Men 26 gånger, det är lite sjukt alltså. 11 mål, 7 assist, 18 poäng totalt. Han hamnar på en andra plats. Den här andra platsen är ju såklart fin för ett Elfsborg. Och i ett sånt lag som är så bra så är han också den poängstarkaste i just det laget. Och ja men det, alltså, det finns inget alltså. Det var som jag nämnde i början, det här är facit. Det är jättetråkigt för mig att sitta och säga, jag vill ju ha hatkommentarer. Jag vill ju ha såhär, hur fan tänker du? Du, du? du med huvudet. Men ingen kan ju säga det nu. För det här är så... Korrekt 11 än så länge så det finns ju inte. Så Ockels är också helt självklar och även där känns det fel om ni inte har med honom. Och sen på förvarspositionen då, vem kan det vara? Jo såklart så fasig lagd jag är. Är det ju Isak Kiese som hamnar där. 28 matcher, 16 mål, en assist, skyttekung, avgörande i guldmatchen. Också avgörande i slutet, avgjorde i Norrköping där, gjorde ju mål mot Häcken. Inte för att det spelar någon rätt stor roll nu i efterhand. Men fortfarande han kom igång i slutet, många kritiserade han, inklusive jag. Under den här perioden där han inte gjorde mål, han körde väldigt Antal minuter om vi uttrycker det så, utan mål. Så det är såklart någonting som man måste anmärka. Men att fortfarande vinna 70-ligan på det, och vara så viktig som man ändå är i den här guldmatchen. Fixa straffen, göra mål på den. Det är, men det är imponerande att man från en sån säsong kan ta sig så. Sen är det klart, att han varit 10 år yngre, det vill säga 21, så kan, kanske inte han hade kunnat leva upp så mycket. Nu är han rutinerad, han är i en helt annat mindset så jag tror inte han tar skit på samma sätt som till exempel Matthews gör. För, om vi ska säga det så. Så är Casey Thelin, alltså det, det blir lite konstigt att inte sätta den som vinner skytteligan på strikerpositionen. Sen kan vi kolla på skytteligan allmänt. Då är det ju Teline på 16 mål. Sen är det ju Traoré som lämnar säsongen efter 14 matcher och hamnar 4 mål bakom. Alltså det är ju rätt sjukt att han, alltså hade man, hade jag varit en sån som många andra som tar med spelare som har gjort runt 15 matcher då är det klart att Benny Traoré ska vara anfallare. Men för mig, 14 matcher, 12 mål, jätteimponerande. Men det går inte att ha med som spelare på en sån här Årets lag. För det är Årets, det är inte halva säsongens. Halva säsongens, vet ni alla, när jag gjorde det, då hade jag ju Traoré på anfallspositionen. Men nu när vi summerar hela året, då är Kessetlin självklart. Jukanovic, han är ytterligare ytter i och för sig, men Engvall gjorde 11 mål i ett Värnamo som var väldigt duktiga. Men för mig, det är liksom han vinner guld också. Så Kestellin är Thelin också helt, helt självklar. Så här har vi alltså Graces årets lag, eller Graces Graces, facit på årets lag Allsvenskan 2023. Jag säger det igen, det finns Ingen spelare här som kan bli utbytt. Den enda jag känner kanske, om man ska se lite så här. om man, om man nu ska kunna, det är väl Besara. Bara för han är ett Bayern som äger väldigt svaga och han är typ den bästa spelaren och han är den enda som gör poäng i princip tillsammans med Jokalovic den säsongen. Så han kan jag väl tänka mig att man tar det ut, men i så fall ska ju liksom Samuel Gustavsson komma in som gör ett mål åtta assist. Det är ju den lilla förändringen jag kan göra, men Besara vinner som sagt poäng. Alltså ligan han har ju flest poäng, 21 styckna. Sen Matthews kanske också, han är egentligen vänstrytter. Nu kör han på höger ytter, det kanske finns andra alternativ där men nej jag tycker inte det. Så det är väl de två jag kan, kan på ett litet, litet sätt se. Men resten det är så självklart så jag inte så vet vad jag ska ta vägen. Och jag tänker då för skojs skull att lilla i lilla Gracie ska kolla på hur han tänkte, hur han tippade hur årets lag i ska alltså, 2023 skulle se ut. Det här vet jag på förhand kommer vara väldigt skämmigt. Jag tror jag har en spelare rätt. Men resten är ju totalt jävla fel. Så när ska vi kolla på det tillsammans? Det här kommer bli årets lag Allsvenskan 2023. Törnqvist i mål. Hovland, Cornelius, Haliti som de tre mittbackarna. Bernadsson, Christiansen, Durmas, Besara, Vecchia som de fem mittfältarna. Gudetti, Ola Kamara på topp. Uh, yes, ska jag bara avsluta videon här eller vad tänker ni? Jag ska nog göra det. Jag kan inte. Jag kan inte försvara mig själv. Om vi börjar med målvakten Törnqvist. Jag kan förstå att jag satte han där, Mjällby som gjorde ett bra kuppspel. Gjorde bra grejer där samtidigt som att jag tippade honom väldigt högt upp i tabellen. Trodde ju att han skulle ha ett väldigt fint år. Vilket jag också tycker i grund och botten att han har. Men nu när vi har Hvaldemarsson Marsson som är så överlägsen. Johan Dahlin som är, ja, men där bakom. Jag håller nog också liksom Dovin framför Törnqvist det här året. Så han är liksom på fjärde plats. Och den, alltså jag förstår ju den och den är inte jättekonstigt att jag sätter det ut om jag ska vara helt ärlig. Ricardo Fredric vann den förra säsongen. En spelare som som i sitt Kalmar kom på en fjärde plats. Jag trodde väl att Mjällby och Törnqvist skulle kunna göra något liknande. Sen hade jag Hovland som en utav mittbackarna, inte jättekonstigt med tanke på att han var en väldigt, väldigt fin spelare i fjol och har varit i den här säsongen också för den delen. Så där fattade jag väl att det inte heller jättekonstigt. Sen satte jag faktiskt Cornelius som jag har med på den här listan. Jag trodde väl att han skulle ha ett väldigt bra år med Malmö. Jag tyckte han såg väldigt bra ut under kuppspelet. då han bland annat nickade in det här segermålet då mot Degerfors som tog dem till vinst. Sen är det ju då Haliti som jag tryckte fram där och det, alltså det är inte så att det skäms, alltså ingen av de här spelarna skäms ju för att jag satt ut. För det är så här, jag vet att många av er, ni aldrig att ni har mer än fyra rätt på det här. Det finns inte en chans. Det här är väldigt svårt att göra, det är 11 spelare utav hur många som helst som man ska pricka ut på, den, på en sån här årets lag. Prediction bland annat och då går det ju oftast på vad du själv tror tabellmässigt. Jag trodde att AIK skulle ha ett väldigt fint år. Och att Taliti som var grym under säsongen var grym under cupspelet skulle vara en av AIKs bästa backar. Bernardsson är inte heller jättelångt ifrån, den är ju den fem det bästa ytterna den här säsongen tycker jag. Lite han skadade som sabbade och det var lite det jag var rädd för. Jag tror också jag nämnde det i den här videon när jag Gjorde det här att jag är lite nojig för hans skador men för han håller sig skadefri så kommer han lätt vara med här och det hade jag nog haft om han hade varit skadefri. Så det var ju lite det som sabba också. Men han är inte heller såhär åh vad fel du hade utan han är rimlig att man har. Sen är det ju AC som är lite så här i efterhand. Ja, väldigt långt ute. Men någonstans hade han kört i Malmö. Jag tror mycket väl att han hade varit i årets lag. Men nu blev det ju det här problemet som skedde då. Han var tvungen att lägga fotbollen åt sidan, ta hand om sin hälsa istället. Vilket är 100% förståeligt och någonting som man absolut inte kan Se framför sig en sån duktig spelare. Och hade han varit i det Malmö som vinner guld. Jag tror att Malmö hade vunnit serien mycket tidigare. Mycket mer överlägset. Så är en spelare som hade varit med i Årets lag tror jag. Om han hade spelat. Men nu blev det inte så tyvärr. Därför kan jag inte säga att det här är helg. Det är jättekonstigt att säga. Sen är det ju Durmas, Alltså där vet jag faktiskt inte hur jag tänkte. Om jag ska vara ärlig. Jag tyckte att han gjorde en bra derbymatch mot Bayern jag såg lite highlights också när han kom på youtube då när han slog så jävla sköna bollar. Jag trodde han skulle göra flera assist. Jag trodde ju han och den striker som vi kommer till alldeles strax skulle ha ett fint samarbete, göra mycket poäng och mål tillsammans. Durmas var ju inte riktigt en spelare. Jag vet inte hur många matcher han körde. Var det fem stycken kanske? Otroligt jävla dåligt alltså. Och han lär inte heller vara kvar AK när vi går in i 2024. Nahir Besara, det andra rättet. En spelare som jag förväntar mig skulle vara bra även det här året och bli poängstarkast. Den är ju korrekt. Vecka, skulle mycket väl kunna peta han mot Ockels. men jag pallar inte göra det bara för att jag ska få rätt på det här. Utan Vecka är den andra bästa vänstern. Så är det. Eller ja, Matthews är ju det men ja, ni fattar. Och sen är det ju Ola Kamara i Häcken. Jag trodde att Ola Kamara skulle komma in. Han har ju fint förflutet, bra alltså bra klubbhistorik och sådär. Han har ju ändå kört bra klubbar. Så jag trodde att han skulle bli en liten ny att göra Häckens mål, starta, vara bra men han har ju knappt startat någon match. Han var ju riktigt riktig flopp. Tror man väl att han inte ens gjorde något mål den säsongen, möjligtvis ett. En otrolig flopp och en spelare som jag trodde jag tänkte skulle bli nya för vad är den spelare som bjöd deras mål. Men det blev ju helt klart inte så. Och sen John Gudetti Ja hörni, där får jag väl säga att jag var lite ute och cykla men jag trodde väldigt mycket på John. Det står jag fortfarande fast vid att jag... Jag, jag kommer liksom aldrig kunna säga att jag skäms över den predictionen. För att jag trodde väldigt mycket på honom. Han visar under sista tiden av 2022 att han är en duktig spelare. Jag trodde att han skulle fortsätta på den punkten. Jag trodde att AK skulle ha ett bra år. Han skulle hålla sig skadefri, göra AKs mål, sluta som skyttekungvinnare. vinnare. Så jag, jag förstår ju var jag kommer ifrån, från den tiden. Men nu efter efterhand, han slutar på ett mål, han är skadad halva säsongen, han gör ett otroligt svagt år. Kan 2024 blir hans år? Jag vet inte ens om AIK kommer ge en chansen till att visa det. Så jag är lite osäker där men eh, om vi summerar min prediction på årets lag och vad jag till slut gör årets lag så fick jag alltså två rätt. Det är Cornelius och Besara. Eh, hur såg ert årets lag ut inför säsongen? Hur blev det till slut? Kommentera gärna det där nere. Gilla videon, prenumerera på kanalen, ta varandra så som vanligt. Som ni alltid fucking vet imorgon då vi ska göra en väldigt väldigt rolig och eh, rolig video. Hej. Klart slut.